Hej och välkomna till Skåne Fotbollförbunds webb-tv. Välkomna till er som sitter bakom skärmarna och särskilt välkomna till er föreningar som är här på plats på Skåne Fotbollförbunds kansli. Jag heter Mats Hansson och jag ska här få tävlingsenhetens räkning förrätta lottning i distriktsmästerskapet. Och denna dagens andra sändning gäller pojkar 14, födda 2000. Lottningen kommer att gå till enligt följande. Från det avslutade gruppspelet så har 15 stycken gruppvinnare och 15 stycken grupptvåor avancerat. Till det kommer de två bästa grupptreorna. BK Höllviken, trean i grupp 8 och Åhus Horna BK, trean i grupp 15. De båda grupptreorna kommer att dras mot gruppvinnare. I övrigt så dras gruppsegrare mot grupptvåa. Och vi har även en match i slutet som är tvåa mot tvåa. Lag från samma grupp ingående i gruppspelet kan inte mötas nu i omgång 1. Och skulle det inträffa i lottdragningen så flyttas det dragna laget ett steg ner i vårt lottningsschema. Och därefter börjar vi om på platsen ovanför igen. Lottningen kan nu börja. Blandar vi kulorna och så drar vi en gruppvinnare. Det är alltså match 1. Och gruppvinnaren i detta fallet är Veberöds AIF. Och då ställs Veberöds AIF mot BK Höllviken. Vi fortsätter med match 2. Återigen lottning mot en grupptrea. Och i detta fallet är det Husie IF som ställs mot Åhus Horna BK. Gruppvinnarna har fördel av hemmaplan. Och därmed så har vi inte fler grupptreor, utan vi kommer nu låta gruppvinnare mot grupptvåa. Gruppvinnarna har hela tiden fördel av hemmaplan. Match 3. FC Trelleborg. FC Trelleborg vann grupp 1. FC Trelleborg lottas mot KSF Prespa Birlik. KSF Prespa Birlik från Malmö. Alltså FC Trelleborg mot KSF Prespa Birlik. Match 4. Gruppvinnare. IFK Hässleholm. Hässleholm vann grupp 14. IFK Hässleholm lottas mot Hässleholms IF. Här fick vi alltså ett derby i Hässleholm. IFK Hässleholm mot Hässleholms IF. Match 5. Gruppvinnare. Eskilsminne IF. Eskilsminne vann grupp 12. Eskilsminne lottas mot Ängelholms FF, tvåan i grupp 13. Eskilsminne IF mot Ängelholms IF. Match 6, gruppvinnare. Malmö FF. Malmö vann grupp 6. Malmö ställs i omgång 1 mot Eriksfälts FF, tvåan i grupp 3. Match 7. Gruppvinnaren är Glumslövs FF. Glumslöv vann grupp 7. Glumslöv lottas mot Trollenäs IF.
Bollnäs blev tvåa i grupp 10. Match 8. Hemmalag Staffanstorps GIF. Staffanstorp vann grupp 5. Staffanstorp ställs mot Landskrona Boys. Tvåan i grupp 9. Och när vi nu har kommit halvvägs in i lottningen så gör vi en liten paus och tar en liten titt på spelschemat som ser ut så här för närvarande. Återstår nu halva delen av lottningen och vi fortsätter med match 9. På samma vis drar vi gruppvinnare som hemmalag. I detta fallet är det Trelleborgs FF. Trelleborg vann grupp 8. Hittarps IK. Hittarp är alltså tvåan i grupp 14. Trelleborgs FF mot Hittarps IK. Match 10. Gruppsegrare. Kombinerat lag. IFK Knislinge Broby IF. Det kombinerade laget vann grupp 15. Och ställs mot IF Lödde. Tvåan i grupp 2. Match 11. Gruppvinnare Bjärreds IF. Bjärred vann grupp 4. Bjärreds IF lottas mot Kullavägens BK. Tvåan i grupp 7. Match 12. Gruppvinnare Öja FF. Vinnaren i grupp 11. Öja FF på hemmaplan ställs mot FC Bellevi. FC Bellevi från Malmö. Tvåan i grupp 1. Match 13. Gruppvinnare Hörs IS. Hör vann grupp 10. Hörs IS lottas mot BK Olympic. Tvåan i grupp 5. Match 14. Gruppvinnaren Helsingborgs IF. HIF som vann grupp 13. Helsingborgs IF ställs mot Kristianstad Boys. Tvåan i grupp 15. Sista gruppvinnare, hemmalag i match 15, FC Rosengård 1917. FC Rosengård vann grupp 9. FC Rosengård på hemmaplan mot Oxie SK, tvåan i grupp 4. Och slutligen ett inbördesmöte mellan två grupp 2.
Först draget lag och favör av hemmaplan. Avslutande match 16, hemmalag. Viridis Skurup FC, tvåan i grupp 11. Som lottas mot Hörby FF, tvåan i grupp 6. Vilket alltså då avslutar lottningen av pojkar 14. Spelschemat i sin helhet ser ut så här. Tävlingsenheten kommer under förmiddagen att lägga upp de här matcherna. Ingående alltså i omgång 1, pojkar 14 DM i Fogis. Information skickas till alla berörda lag. Och omgång 1 är planerad att spelas onsdagen den 2 april. Rekommenderad och fastställd speldag. Men det går även bra att spela match fram till och med söndagen den 6 april. Då önskar vi på Skåne Fotbollförbund lycka till i era matcher och så tackar vi för dagens tittande. Tack ska ni ha!